tänker innan jag släpper dig lös med alla dina erfarenheter av förändringsarbete, så skulle jag vilja att du kort reflekterar lite över det arbete som TCO, framförallt genom Facket Förändras, har bedrivit i och med att vi har till och med förärats ett kapitel i din bok. Vad tror du är framgångsfaktorerna? Varför blev det så bra? Ja, jag har ju haft förmånen att följa TCOs arbete ganska länge. Jag tycker att det har varit väldigt fascinerande. Jag tror att det finns några saker som är intressanta framgångsfaktorer. En tror jag handlar väldigt mycket om Evas ledarskap. Och det jag skriver i boken också är, jag har exempel på en tweet som är med. Det är för att jag tror att en viktig del i ledarskap, eller två viktiga delar. Det ena är faktiskt det Eva säger, modet av ledningen att våga se, om man kallar för sanningen i vitögat, eller de utmaningar man står inför. Det finns ju väldigt många som har liksom ett stort frågetecken på skrivbordet, men där ledningen inte adresserar det. Exempelvis väldigt många som jobbar i mediebranschen nu, med tanke på hela digitaliseringen och så vidare. Så det tycker jag var väldigt modigt. Det andra är ju att fira segrar. Därför att det är så att om man genomför en förändringsprocess och man når bra resultat, då skulle jag säga att ledningen har ett helt eget ansvar att faktiskt uppmärksamma detta. Därför att lite dystert, men väldigt mycket psykologisk forskning och erfarenhet visar att människan tenderar att i lite högre grad problematisera än att bejaka framgångar. Och då blir det ledningens roll att vara lite så här en Duracell-kanin och hela tiden liksom uppmärksamma det positiva. Inte därmed sagt att Eva är en Duracell-kanin. Men det som också är intressant är såklart själva katastrofen. Alltså den kris som TCO och dess medlemsförbund uppfattade att man fanns i, och att det skapade ett utrymme för förändring. Och det är min egen erfarenhet när det gäller Moderaterna. Så det är en extremt intressant fråga hur man sen kan vidmakthålla förändring när man så att säga uppfattar, när man har firat alla de här segrarna tillräckligt mycket. Och jag tycker att det som Eva säger, som egentligen var genomgående här, det är ju att väldigt mycket av förändring handlar om att förändra kulturen. Och jag tror att det är kultur som skapar förändring, och det är kultur slår ju egentligen allt annat. Därför att kultur definierar hur människor agerar i det dagliga. Så för att jag kommer ihåg när jag började, och då var ju Sture Nord ordförande, började prata om Facket Förändras, och då var det så här, Facket Förändras. Men jag ställde väldigt mycket frågor, men till vad? Nej, men det får vi se. Men sen när jag pratade med Eva så var du väldigt tydlig på att det handlar om en kulturförändring. Och den här bilden med ledarskap och ledarskap tycker jag fångar det väldigt väl. Så att jag tycker det finns väldigt mycket i TCOs arbete, och skulle jag säga just hela Facket Förändras, att våga skapa förväntningar. När Eva står här nu så skapar ju du förväntningar att det ska fortsätta utvecklas. Så det är väldigt modigt. Det är väldigt många som istället väljer att okej, vi kanske gör förändringar i det verkliga, men håll nere förväntningarna. Här jobbar man med förväntningarna som en drivkraft, och det tycker jag är väldigt kul. Ja, men kul. Kul att höra att du tycker att det är så bra. Du har ju kommit ut med en bok nu som heter Stå aldrig still. Varför tycker du att den här boken behövs? Ja, det får du väl förhoppningsvis fråga dem som läser det. Men jag menar att i grunden finns det bara två tillstånd idag i samhället. Och det är antingen så är man i utveckling eller så är man i avveckling. Det finns knappt längre ett stadium där man bara kan liksom stå still och förlita sig på gamla lagrar. Alltså det som har tagit en hit kommer aldrig räcka för att ta en framåt. Och det som hände var ju att min erfarenhet är ju förnyelsen av Moderaterna. Jag var med från 2003 till 2013, framförallt inför valen 2006 och 2010. Men det jag gjorde när jag skrev den här boken var att jag pratade runt med väldigt mycket andra människor också. Som framförallt har jobbat i företag och organisationer som har genomfört förändringar. Och det som är slående är egentligen att nästan allting bottnar i hur man förhåller sig till förändring. Om man bejakar förändring eller om man inte gör det. Och vad är det som då påverkar hur man förhåller sig till förändring? Jo, det är egentligen hur förhåller man sig till att misslyckas. För det tror jag i grunden det handlar om. Därför att om man inte vågar ta risken att misslyckas, så kommer man heller aldrig gå in i en riktig förändringsprocess. Och problemet då om man inte vågar misslyckas, det är att man ger sig inte in i matchen. Därför att jag tror att hela samhällsutvecklingen är egentligen ett resultat av vad man kan säga det här gamla klassiska trial and error. Det finns olika aktörer som försöker göra det nya. Vissa misslyckas, vissa lyckas, och de som lyckas kommer befinna sig i fronten. Men det är bara tillfälligt, därför att då kommer andra. Och det finns ju mängder av exempel, framförallt med koppling till hur liksom internet och digitaliseringen har slagit igenom. Och det här tror jag är någonting som kommer prägla ledarskap väldigt mycket framöver. Att ha modet att våga utmana. Och Eva sa ju lite snällt så här att involvera är viktigt. Men jag skulle säga att det är också viktigt att våga utmana de egna. Det är jätteviktigt att i den
högsta liksom i ledningen, att det finns en 100% i samsyn och att man aldrig viker kring det här. Men sen så tror jag också man måste våga utmana medlemmar, utmana medarbetare. Och det kan liksom ruska om lite grann, och det märkte vi ju väldigt tydligt i förnyelsen av Moderaterna. Att, och jag kom ju utifrån, jobbade i liksom företagsvärlden, jag var ju närmast chockerad att man hade ett ledarskap som vågade utmana så tydligt. Därför att min utgångspunkt då var att man alltid skulle se alla medarbetare som ambassadörer. Och det är klart man ska göra, men vad vi gjorde var något helt annat. Utan vi utmanade liksom den grundval som väldigt många upplevde att de hade jobbat på. Jag tänker, i arbetet med Moderaterna, var det någon grej så här som var oväntad som blev en enorm skjuts i er förändringsprocess som du liksom inte hade kunnat förutse till en början? Ja, men så här, att om man ska vara riktigt ärlig så var det i grunden så här att vi hade ett misslyckande 2002. Väldigt många väljare flydde från Moderaterna, ska man nog använda ordet fly. Vi tänkte så här att okej, om vi ska vinna, göra ett bättre val nästa gång, så måste vi förändras. Det var ungefär så vi sa. Men vår utgångspunkt då var ju egentligen så här att omvärlden hade sprungit förbi oss. Så vi måste liksom komma ikapp omvärlden. Och jag kan säga att de här första artiklarna som kom, jag kommer ihåg att DN skrev någon så här, Moderaterna går mot mitten. Och vi var helt livrädda, bara nej. Vi såg det som ett fullständigt misslyckande. Så att vi definierade aldrig oss själva i liksom ett förändringsperspektiv, utan snarare ur ett uppdateringsperspektiv. Men jag märkte, jag kommer inte ihåg exakt när det var, men vid något tillfälle så märkte jag att det som faktiskt lockar människor och liksom medborgare, det är just det där att man visar en öppenhet, en vilja att förändras, en vilja att man inte har alla tvärsäkra svar. Och det förvånar mig väldigt mycket. Och det som också förvånar mig, det är att för när jag i efterhand rekapitulerar, så finns det ju massor av misslyckanden. Det är massa saker som inte har lyckats. Det enda man ser eftersom det gick bra, det är ju allt som har gått bra såklart. Och allting skapas en efterhandskonstruktion. Men människor är mycket mer tillåtande än man tror. Jag är helt övertygad om att medarbetare, kunder, konsumenter, medlemmar, alla är mycket mer tillåtande. Man inser att det här är en värld, det finns inga tvärsäkra svar. Och är man en organisation som vågar göra någonting. Och det tror jag förvånar mig. Jag trodde att människor skulle vara mycket mer liksom fasta, kritiska. Men människor är mycket mer öppna i sitt förhållningssätt faktiskt. Och ibland hör man det här att människor är förändringsobenägna. Och jag reagerar väldigt mycket med det. Jag är helt övertygad om att människor vill vara en del i ett samhälle som förändras, i en organisation som förändras, i företag som förändras. Och är det så att människor upplever att de blir påtryckta förändring, men då är det ett problem för ledarskapet och inte, det är inte människorna det är fel på. Jag har en kollega som brukar säga att det är enklare att be om förlåtelse än om tillåtelse. Mm. Så det brukar vi leva efter. Den är väldigt bra. Eller hur? Vi påminner oss själva om den hela tiden. Men Per, då tackar jag för dig. Mm.